Bertlund Jakobsen till vinner där 3-0 mot KI. Är det till Björgingen jobb 60 då gör? Nej, nu sa det för en låsare ut. Nu har vi lagt på oss in i den här och vi har inte till gåar. Så det har gjort otroligt väl, men nej, vi ser inte att det här nu slopp. Bestämt inte. Vi kommer att göra. En fullsatt kundadel till en bottendist i Vodafone-delen och tidigare parser någon hej också det är en kapitalarbete. Jag är inte att man att tro att det skulle vara så galet som det uppenbart är blivit, men jag vet inte, vi rör en gång och vi tycker att stadigt på det och så måste det ha ut att det räcker. Så vi kommer köra an att blå vi tycker på det. Det är räcker och vi har fått ett helt så det ska räcka. Vi spelade en rymdgammal dyster fotboll för Mikvald och det så är det samförande mot KI. Följde det att det var funnit fotafest i åter. Ja, det hade faktiskt en synd. Nu har det kanske varit det har varit några rokeringar så i Jordan faktiskt allt och här. Och det är så att som vi börjar vi fotboll för det och ta sig vidare lika väl. Så vet som de droppar det igen ett om det väljer som en av från framåt och spela glädje och trunna och allt det går alltså. Ett land där Dash Angels det look for. Ja, det alltså det kan man helst lika så bra. Det är en så en tung stöv av då. Det är inte nivet men det är så stort att vinna, så att man ligger här nu.